Flera bronsvid i skocka. Llegando a Caracas, hay una, va a haber una luminosidad distinta. Kycklingarna, vad är det för någonting? En nockogåsa. Klockan 11, halv 12, mellan de här två bussarna. Vad heter den? Acer Gallinger. Idag får vi dricka whisky. Vad kul! Ja. Gjorde den sig tjock i halsen eller? Water back! Missat en pass där. Ja, alltså, det är också. Ja. Den är rätt söt. Mm. Sträck ut handen och klappa den då. Söt. Ja, det där uppe. Ja, titta, där sitter en rova. Ja. Det är en Black Hawk, ser jag nu. Vad heter den här? Grey Neck Woodrail. Och det här var? Black Collar Hawk. Den är fiskätare. Den är jättefin. Vad kul. Solanten. Så fin. Nu kommer ni på vatt. Kolla den. Annars förstår man ju inte. Kan gå ner och kolla om det blir axeln. Nu rör den inte.
Mitt bland hägrarna? Ja. Ja, det är precis i framkanten där på. Ja, just det. Nu stannar den och stannar fåglarna. Nu ser du hela, till och med underdelen av huvudet. Ja, hakan. Hakan, ja, precis. Underdelen av huvudet. Vad heter den här lilla då? På staketet. Tiene fuerza, ¿viste? Sí. Hola, tiene unos 4 metros. Tírame a este. Como te digo, este grupo tiene más fuerza. Sí. Yo sé, hablo más que tú. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es? Var beredd nu, nu kommer den sticka till havet. Tiene la mandíbula como agarrar todavía de lo que se tragó. Tiene la mandíbula como? Como agarrar, si tú sabes que ya abre todo eso. Den är lite sned i käken fortfarande. Efter att ha svalt. Oj. Gracias! Det varierar ganska mycket. Ja. De kan bli upp till 1 kilo stora. Det är lite. Nej, jag är med. Oj. Aj, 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 yo no estaba listo. God middag. Vi knallar lite. Jaha. Savannhök. Savannhök, den röda. Mm. Det är en nighthawk. Här kommer en nighthawk. Åh, vad fint ljuset är på den. Den är gröna. Ja,
Ja, jag kan ta honom där. Va? Jag kan ta honom. Det är ganska coola fåglar, kungsfiskare. Ja, jag gillar dem.